är det att jag har mitt visitkort i form av en så kallad webblaunch till min LinkedIn-profil. Så att det tycker jag är ganska trevligt och smidigt att kunna räcka fram handen till någon som vill ha mina kontaktuppgifter efter ett möte till exempel. Personligen ser jag inga nackdelar. Jag vet att det finns folk som har farhågor att man skulle bli spårad, men det är en passiv teknologi. Så det finns ingenting som man inte har kontroll över själv. Man behöver komma väldigt nära för att läsa av informationen på chippet. En del tycker eller tror kanske att det gör ont att få ett chip implanterat, men det går att jämföra med ett getingstick skulle jag säga, så att det är inte speciellt. Förhoppningen är ju, den stora grejen är ju när det blir möjligt att göra betalningar. Det är det jag framförallt väntar på som en enskild funktion. Men naturligtvis ser jag framför mig ett helt ekosystem där man kan använda chippet för all typ av access och även bära med sig sin egen identitet på ett smidigt sätt.